Jag frågar mig om Fluffen. Här är hon. Hon vill inte riktigt vara med på live. Men visst är hon fin? Oops! Hej Fluffen! Kan du säga hej? Nej, inte vill. Jag släpper bort henne. Hej och välkomna till den här liven. Idag är det ganska fint väder. Jag kanske ska presentera mig för alla som inte har varit med någon gång. Jag heter Marie Rödemark. Jag har varit lärare i 35 år. Jag är lärare i svenska, franska, retorik. Och jag har faktiskt skrivit 10 böcker i franska. Och när man lär ut franska till svenskar så följer man ju vissa steg. Och jag följer samma steg när jag lär ut svenska. Jag har flera spellistor där man kan lära sig lektion för lektion. Min första spellista heter lektion 1 till 42 tror jag. Och sen har jag 5 ord per dag på A-nivå och A1-nivå och 5 ord per dag på A2-nivå. Och sen kör jag live. Varje söndag klockan 12 kör jag live. Och det är faktiskt lite fika. Det är många utav er som säger att ni aldrig har fikat med en svensk. Och då tänkte jag, ja, ni får fika med mig. Och så pratar vi om saker som man gör när man fikar. Idag blåser det ganska mycket. Jag har ju en sån här liten muff på micken. Men om det blåser för mycket, då får ni säga till. Därför att då sätter jag mig där det är lä. Jag pratar svenska. Jag pratar tydlig svenska. Det gör jag jämt. Jag artikulerar. Ljudet klipper. Ja, jag fattar inte varför ljudet klipper. Det gör inte det sen när jag tittar i efterhand. Det kanske är något speciellt just när jag spelar in live. Jag pratar nära micken. Om jag kan flytta bort micken en bit ska vi se. Om jag sätter micken här nere. Nu har jag satt micken här nere. Vi ska se ifall Viktor tycker att det låter bättre då. Jag pratar om saker som man gör när man fikar. Och idag så har jag någonting här i. Kommer ni ihåg Erika som jag har bakat scones med? Och jag har varit på promenad med henne. Och vi bor i växtzon 8 här. Och vi har inte äppelträd. Välkomna alla. Ja, vad bra. Nu klipper inte ljudet. Jag låter micken vara här nere. Jag har en ljudexpert med mig nästan jämt. Och det är Viktor. Så ni får tacka Viktor för ljudet. Här uppe så måste man köpa härdade, alltså vinterhärdade bärbuskar och äppelträd och så. Och men Kanarieöarna, det måste vara supervarmt där. Välkommen! Så det här är faktiskt äppelmust ifrån vinteräpplen som passar i växtzon 8. Jag ska också plantera ett sånt äppelträd. Det är ganska surt och det är ganska rött. Välkomna alla till min live. Det kommer att komma undertexter om ungefär 2 timmar på svenska. Och sen
lägger jag i alla undertexter på alla andra språk. Ja, idag tänkte jag ta med er på en tur. Vi har varit där förut, men kanske inte alla var med då. Vi ska åka till Tännforsen. Och den här gången har jag fått med min man som chaufför. Och han går nog nu och sätter sig i bilen. Ni ser, jag har jacka på mig och jag har tröja på mig. Och man kan tro att vädret är jättevarmt. Ni ser. Men det är inte så varmt. Man kan inte ha t-shirt. Igår morse var det 3 minusgrader när vi vaknade. Det var frost. Allt var vitt. Så nu börjar snart vintern och det kan kanske komma snö när som helst. Nu ska jag sätta mig i bilen hos min man. Så ska vi åka till Tännforsen. Här har vi min chaufför för dagen. Säg hej. Hej. Min man som jag har pratat så mycket om. Så vi tänkte göra det lite säkert så att vintern kommer jättetidigt. Och jag har besökt Tännforsen på vintern med Erika. Men nu ska ni få se hur den ser ut när man kan gå ut på den där bron. Jag ska bara sätta på mig säkerhetsbältet. När jag var där med Erika så kunde vi inte, nu ska vi se vad micken är så kunde vi inte gå ut på bron för det var för mycket snö på bron. Och då är det risk för att man halkar. Men idag hoppas jag att vi kan gå ut på bron. Vad gör du? Aha, Thomas ska titta. Grannen håller på och målar. Oj, i Italien har vädret blivit kallare under sista veckan och där är det 17 grader. Nu ska vi åka ner för Kvarnbacken där jag bor. Det är mycket folk ute och går idag tror jag. De är och plockar svamp kanske. Eller kanske lingon. Månsken skriver att det var för jävla varmt förut. Ja, jävla, det är en svordom. Och jag vet inte hur man ska... Den är inte jättegrov, men lite grov. Vad säger du, Thomas? Ja. Så här ser det ut. Vi har det ganska grönt. Som ni ser. Björkarna har börjat bli lite gula. Men det finns inte lika mycket sommarblommor. Och här har vi typiska röda hus med vita knutar säger man. Och nu ska vi köra upp för backen. Här finns det... Här finns det ensilage som man ger till korna med hö i. Jag bor ju i Duved och i Duved så är man nästan på landet. Här uppe så finns det ett får. Alla möjliga färger med svarta och vita får. Det är lite guppigt. Vi har hål i vägen. Man kallar dem för potthål. Det här huset tycker jag är helt fantastiskt. Det kallas för Tullhuset va? Ja. Det här är typisk svensk landsbygd uppe i Jämtland. Och så ser man här uppe så ser man fjällen. Och här nere så går Indalsälven. Är det några utav er som har varit i Jämtland?
Har ni varit, alltså Jämtland det tillhör Norrland, men egentligen så ligger det i mitten av Sverige. För det är ungefär lika långt att åka ner till gränsen i söder som att åka till gränsen i norr ifrån Jämtland. Så jag bor egentligen mitt i Sverige. Sverige är väldigt långt. Jag tycker om den här gården. Här, så om man ser det här staketet som är där, det kallas för gärsgård. Det är fortfarande grönt, men det har varit frost på natten. 3 minusgrader. Alldeles här framme så ligger Karolinermonumentet. Nu möter vi, nej det var inga hästar här. Här kan man möta ganska många hästar. Så här uppe ligger Karolinermonumentet. Och jag har gjort en live där jag berättar om karolinerna. Och det är många som är ute och går på vägarna idag. Det är söndag och de gör nog sina söndagspromenader. Nu ska vi snart svänga ut på E14. E står ju för Europaväg. Och man kan ju tro att Europavägar är stora vägar. På många ställen är de det. Men inte just i den här delen utav E14. Då är den ganska så liten. Ja, nu är vi på väg. Vi ska mot Norge faktiskt. Jag har nyss flyttat till Duved. Wow, jag hann inte riktigt läsa där. Jag har nyss flyttat till Duved och såg ditt inlägg med norrsken. Vad fint. Har du några tips var man ser det bäst? Jag gjorde en liten shorts om norrsken. I förrgår så var det ett helt fantastiskt norrsken. Och jag har länkat i den här beskrivningen till den filmen. För jag tog några kort. Norrsken kan man faktiskt se ända ner till Skåne ibland. Jag har en app som heter Aurora. Och den appen säger till mig att om en timme har du 19% chans att se norrsken. Men för 2 kvällar sedan var det, jag tror det var 92% chans att se norrsken. Det är ganska coolt. Så titta gärna på den lilla filmen och på de korten som jag tog på min norrskensfilm. Ja, nu är vi på väg till Tännforsen. Och det här är en Europaväg. Man får bara köra 80. Här har vi Indalsälven. Man får bara köra 80. Så det är ingen motorväg. Alldeles här har vi ÅVC, våran återvinningsstation. Och nu ska vi köra mot Tännforsen. Det är 8 kilometer. Förra gången vi åkte här så var det ganska mycket snö. Det är det inte nu. Här får man bara köra i 60. Och här har vi faktiskt Åres golfklubb. Nej, jag är inte i Eskilstuna. Jag är i Duved som ligger i Jämtland i Norrland. Här är det faktiskt sådana som spelar golf. Det är mycket bättre att spela golf nu. Ja, det är mycket trevlig atmosfär i Åre. Ja, Aurora betyder gryning på italienska. På franska så heter det Aurore boreal.
Jag var tvungen att skicka filmen till mina franska vänner. Så här mycket folk är det som spelar golf just nu på Åre golfklubb. Ja, vad bra. Tack, jag kommer att ladda ner appen också. Ja, jag tror faktiskt att man kan se norrsken ganska långt ner. Till och med kanske ner i Europa. Norrsken, det blir det när det är solstormar eller när solen skickar ut partiklar ut i rymden. Och när de partiklarna träffar våran atmosfär så blir det norrsken. Ja, det är lite grönare än förra gången när vi åkte här. Det här är en väg som leder till Norge från ett annat håll. En E14 kommer man också till Norge. Då kommer man till Trondheim. Här kommer man till Sandvika. Ja, hur ser eran? Jo, jag skulle säga att när man spelar golf i Åre på sommaren så blir man uppäten utav knott. Knott, det är små som flugor som biter ganska rejält. Men just nu är det nog knottfritt. Det finns nog inga knott på golfbanan nu. Ja, vad har jag gjort sen sist? Jag är ju ledig på torsdagar och fredagar nu för att jag skriver böcker. Men den här torsdagen och fredagen skrev jag inga böcker utan jag lagade mat. Jag hade 3 stycken älgstekar i frysen. Och här uppe jagar man älg just nu. Ska jag ha micken närmare? Ja, jag håller micken så här ett tag. Låter det bra nu, tro? Det är knepigt med ljud när man kör live och speciellt när man är ute och åker i en bil till exempel. Just när används våran och vårat? Ja, det är så här att om man ska säga vår, alltså vår bil. Oj, nu kommer ljudet av bilen högt. Jag ber om ursäkt. Vi är snart framme. Då kanske ljudet av bilen inte är lika högt. Våran och vårat är talspråk. Det heter egentligen vår bil och vårt hus. Men när man pratar så säger man våran bil och vårat hus. Så det är talspråk. Man ska inte skriva våran och vårat, utan man skriver vår. Vår betyder ju också en säsong, alltså vår och vinter och höst. Det finns många ord som låter likadant men betyder olika saker. De kallas för homonymer. Så vår kan även både vara ett possessivt pronomen och en årstid. Våras, det finns också. Våras, det betyder att nu våras det. Och det betyder att nu blir det snart vår. Så att jag förstår att det är lite klurigt ibland med ord. Varit. Ja, man säger igår var jag i Åre och jag har varit i Åre. Så att den finns i... Jaha, nej, man säger inte det är våras bil utan man säger det är våran bil. Nu svängde vi in till Tännforsen. Barbara lagar mat just nu.
köttbullar och potatis. Ja, när jag äter köttbullar och potatis, då har jag alltid lingonsylt. Och just nu är det många som plockar lingon i skogarna. Men jag plockade nästan 20 liter lingon förra året. Så vi har massor kvar. Men just nu ska man vara försiktig när man är ute i de svenska skogarna. I alla fall i Norrland. För vi har älgjakt. Så jag skulle inte plocka svamp eller lingon nu. När det är älgjaktstider. Ja, nu ska vi se. Här. Dragan som bor i Duved frågade mig om jag kommer ha någon mottagning när jag är vid Tännforsen. För han hade ingen mottagning när han var här och tittade. Och jag har varit här en gång och jag kunde köra live då. Så jag hoppas verkligen att det funkar. Ser ni vilken fin utsikt? Är det Tännsjön den där sjön heter? Eller? Nej. Jag kommer inte ihåg. Vad bra Kadja att du följer och lär av mig. Här måste vi betala. När vi står här. Det är mycket bilar här. Så det är nog ganska mycket folk för att det är fint väder. Thomas, du måste nog betala på Easy Park. Har du den appen? Du får parkera så får vi lösa problemet. Jag kan ju inte gå ut ur telefonen. Ja, Thomas ska parkera här. Mycket bilar idag vid Tännforsen. Vad är älgjakt? Var det någon som frågade nu. Ja, älgjakt det är när olika jägare jagar älg. Vi har väldigt mycket älg här. Och Månsken skriver att de har vildsvinsjakt. Och det kan man också ha. Det heter både, det finns mycket bilar och många bilar. På svenska kan vi faktiskt säga både och. Nu ska vi se. Easy Park. Nej. Då får du kanske ladda ner den appen. Eller också så hoppas vi. Ja, det är lite farligt. Vi har vildsvin i Sverige också. Men vi har inte här uppe. Jag tror att det är för kallt här uppe. De har inte kommit hit än. Jag tror inte jag kan koppla ur mig. Vi går dit och kollar, Thomas. Du kanske kan betala där. Okej. Nu är det väldigt mycket folk här. Nu ska vi se. Ibland tycker människor att det är konstigt att man går och pratar när det är väldigt mycket folk. Vi ska se om vi kan lösa det här med parkeringen. Låser du bilen? Nu ska vi se. Här kan man ladda ner en app. Här kanske det finns en biljettautomat. Thomas, du kan betala med kort. Man kan betala med kort här. Här Thomas, så kan du ta och betala med kort. Nu ska vi se, hur gör vi då? Ja, men jag tror att du måste... Här. Nu tror jag att du ska lägga... Nej, men nu blev det 80 kronor. Avbryt. Nu läser Legoland och Disneyland. Ja, nu ska vi se. Här har vi
där. Och sen tar vi 40 kronor. Och sen så stoppa in kortet då. Här. Ja, vi försöker lösa det här med kort. Idag så kan man nog till och med gå in och fika. Nu ska vi se. Nu är det faktiskt öppet här i café och shop. Det brukar det inte vara när jag är här. Här kan man sitta och fika. Vi skulle kunna gå in och titta här i shoppen. Här finns det olika saker. Nu pratar jag här. Om det är okej. Här finns det enskinn. Det är som en turistshop här inne. Här finns det väskor. Och tofflor av alla de slag. De där såg sköna ut. Det är nog fårtofflor. Där har ni älgar. Här är det tovade tofflor. Och här kan man fika. Här brinner det en liten eld. Ja, jag går ut och ser om Thomas har lyckats lösa det här med parkeringen. Funkar det, Thomas? Ja, då får du lägga den där. Mm. Nu fick vi en parkeringsbiljett. Men Thomas, det är 2 timmar. Det kostar 40 kronor för 2 timmar. Vilken tur att Thomas var med idag. Det hade känts lite jobbigt att gå och prata alldeles själv här. Vad bra, Thomas. Att du är med. Nu ska vi bara lägga in parkeringsbiljetten i bilen. Vi valde en dag då det är väldigt fint väder. Så då är det mycket folk här. Så ska vi gå ner och kolla. Jajamän. Thomas har med sig en ryggsäck. Han har med sig sitt underlag. Ifall det blir kallt att sätta sig ner. Nu vill jag hålla min man i handen. Jag brukar hålla honom i handen när jag är ute och går. Håller ni varandra i handen när ni är ute och går? Nu ska vi... Har du fått på dig ryggsäcken? Ja, då ska vi gå. Det är krångligt med ryggsäckar. Måste dra åt alla remmar. Här ska vi gå ner. Sitter den fast nu? Ja. Vi kan titta på den där kartan. Så ska vi se hur det ser ut. Jag har täckning fortfarande. De håller också sin mans hand. Ja. Här. Förra gången jag var vid Tandforsen så var det vinter. Det står att den är vild och vacker. Ibland dånande som en rockkonsert som känns i kroppen. Ja, vi ska gå den här. Just nu så har vi parkerat bilen här. Och vi ska gå den här vändan. Och sen så ska vi gå tillbaka. Och det är inte så långt. Det är 370 meter till vattenfallet.
Och sen har vi en bänk som heter Hej Marie och Thomas. Hej Goda hoppets bänk. Och det är väl ganska så, man ska hålla handen, eller hur? Vart tar du vägen? Thomas visar på massa saker. Här har vi svamp, men den här svampen går nog inte att äta. Det är sån här träsvamp. Så nu så ska vi gå ner till Tännforsen. Ja, det gör vi. Alla håller handen när de är ute och går. Ja, men det är bra. Jag tror absolut att man ska hålla handen när man är ute och går. Även om man är 60 år. Jag fyllde ju 60 år i somras. Gjorde jag. Och Thomas är 1 år äldre. Så det skiljer 1 år mellan oss. Vi är födda 1963 och 1964. Man hör faktiskt vattnet ända hit. De sätter upp små skyltar där de berättar om olika... Tack, vi är så fint par. Här sätter de upp olika skyltar på blommor och sånt som finns här. De tycker att vi är romantiska. Ja, jag tror att den här världen behöver lite mer kärlek. Eller vad säger du, Thomas? Ja. Jag håller med dig. Du håller med mig. Nu ska vi se. Just ja, det finns, om ni är ute och plockar blåbär, så finns det även någonting som är ganska likt blåbär som heter kråkbär. Och jag tror faktiskt inte man ska äta dem. Men man kan se liksom på de här bladen att det inte är blåbär. Nu är det en hel barnfamilj som kommer här med hundar och allt. Som går förbi. Jo, man kan visst äta dem, säger Viktor. Man kan, ni ser, en stor barnfamilj gick förbi med hundar och ungar och hundar, och de har fikakorg med sig. Vi älskar ju att fika. Man kan äta kråkbär, säger Viktor. Ja, det vet jag också. Vet du också att man kan det? Jag har aldrig ätit kråkbär, tror jag. Jag tycker de är lite sura, lite bittra, va? I smaken. Ja. Men det är väldigt gott om man har varit ute och tränat och sprungit på fjället och går de ner. Thomas har inte någon mick på sig just nu, så han säger att om man har varit ute och tränat på fjället och sprungit, då då går de ner. Då kan man äta dem. Månsken skriver att det är alltid kul när man är romantisk. Här finns det någonting som heter hönsbär. Och de ser ut så där. Där står det också att den är ätlig. Där står det frukten är ätlig. Jag har inte faktiskt ätit hönsbär. Inte alls. De har såna här små skyltar för att visa vad som olika saker som finns ut efter vägen. Nu börjar jag höra att det porlar. Eller porlar gör det inte. Det brusar. Vattnet, när det porlar, då låter det lite granna. Och när det brusar så låter det mycket. Och sen kan nästan vattnet dåna. Här står det också någonting. Här är nog mest historia. Att människor har under lång tid besökt Tännforsen. Då använder de häst och vagn. Ja, nu ska vi gå lite närmre. Här är det ganska lugnt vatten.
Men när man går runt här så börjar det forsa ganska ordentligt. Jag hoppas att ni hör mig prata. Det kanske dånar jättemycket. Det är folk överallt här just nu. Jag ska försöka att inte filma allt för många. Ja. Det dånar ingenting. Jag ska ta bort micken sen. Här kan vi gå ner. Så ska jag ta bort. Nu tar jag bort micken. Hör ni hur det dånar nu? Tror. Nu har jag tagit bort telefonmicken. Allt det här vattnet kommer åka ner i vattenfallet. Jag tror att ni hör dånet nu. Nu sätter jag i micken igen. Nu satte jag i micken igen. Så se om ni hör mig. Ja, vi fortsätter och går. Här har vi sjön. Vad sa du? Den heter Tännsjön. Sjön här nere. Så där, då fortsätter vi. Här står det lite information. Här finns det en till blomma. Flädervänderot. Och sen så den här blomman heter humleblomster. Jag tycker att det är bra att de sätter upp såna här skyltar om växter, för att då lär man sig lite grann samtidigt om naturen. Jag duckar, det var en gran. Ja, vi fortsätter att gå. Hålla handen, ni vet. Vi ska gå förbi alla barn. Och här dånar det lite mer. Jag ska ta bort micken igen när vi närmar oss vattenfallet. Men det här är som en liten trevlig dagstur man kan göra. När det är fint väder. Det är fint på sommaren. Nu ska vi se. Låter det bättre nu med micken? Jag hoppas att den sitter fast nu igen. Vi ska se vad det står på. Det finns ju människor som tycker om att göra konstiga saker. Och 1953 så hänger det en gubbe här och en där. Och det var 2 unga män från Järpen som gjorde ett cirkusnummer. Ja. Helt otroligt. Jag skulle inte cykla över. Här är en ny skylt. Norrlandslav. Den ser ut så där. På vintern tar de bort de här skyltarna. Det här är min favoritblomma faktiskt. Det finns en blomma som heter Linnea. Ja, våghalsigt är ett jättefint ord. Då är man lite galen och vågar göra saker. Har ni den här blomman? Den är väldigt liten och den heter Linnea. Och den är döpt efter Carl von Linné. Och det var hans favoritblomma. Och den är Smålands landskapsblomma. Den luktar helt ljuvligt. Den doftar som en vanilj nästan. Okej.
Jag vet inte vad Linnea heter. Linnea är ett flicknamn också som kommer ifrån botanikern Carl von Linné. Här är det lite geologi. Hur en fjällkedja bildas. Vi ska gå ner hit. Här finns det en utsiktsplats. Vi kan titta först på här här är början utav vattenfallet. Alltså det är enorma mängder av vatten. Jag tycker att det är ganska fascinerande att titta på vatten. Och där ser ni bildas det en liten regnbåge utav ångan eller vad, skumångan. Ja, vi ska gå ner här och se när det inte kanske är så mycket folk. Så ser man. Ja, ni har skyltar i Italien också. Här ser man regnbågen lite bättre. Ja. Här vill man inte ramla ner. Nu ser man regnbågen här uppe. Jag tycker det är fint med regnbågen. Jag ska låta. Ja, jag är imponerad av internet mitt ute i skogen. Ja, vi har ganska bra täckning här. Men det här är ganska otroligt tycker jag. Vi ska försöka ta oss ner till en bro här nere. Jag ska se om man får stå på den bron eller ej nu. Nu ska vi se. Här finns en bro. Jag ska vänta lite för de står och fotograferar. Ja, det är jättebra att koppla av och gå i naturen. Här ska vi gå. Nu går vi ner för en trappa. Och sen tror jag vi får vänta på vår tur helt enkelt. Jag får visa istället vad mycket mossa det är här. Och så kan man se här nere ser man sjön. Här finns en trappa ut på en utkiksplats. Är internet i Sverige i skogen bättre än i Tyskland? Ja. Här ser ni hur det forsar. Jag ska försöka ta mig ner för trappen här, men jag ska vänta tills det inte är så mycket människor här ute på bron. Så ni får njuta av naturen så länge. Ja, månsken, du kan titta sen om du vill. Nu är jag nästan ute. Här dånar det. Jag vandrar genom paradiset, jag vet. Nu ska jag gå ut här. Här ute känns det som man står mitt ute i forsen. Jag tar bort micken nu ska ni få höra hur det dånar.
Det här vattenfallet ligger i Jämtland. Håller du i här? Håll emot. Micken igen. Jag hoppas att ni hörde. Oops, hur det dånar. Ja, nu fortsätter vi och låter andra få gå förbi här. Ja, nu blev vi ensamma här. Thomas! Vi är i Jämtland. Jag skulle inte våga gå dit, men det är värt det. Alltså det är staket runt här. Vi blir lite blöta. Det kommer lite vattenånga. Det är som en sprayar lite på oss. Och nu är vi helt ensamma. Men ni ser, det är ju ett staket. Man kan hålla handen i ett staket. Och så ser det ut så här där man står. Så det är ganska säkert. Men det är ganska mäktigt. Ska vi gå ner dit ner? Ska jag ta en romantisk bild med Thomas? Ja. Nu ska vi gå upp för trapporna. Här ser ni, du kan gå. Här ser ni att det är trappor upp. Och sen ska vi gå ner till sjön. Så här går vi upp för trapporna. På vintern när jag och Erika gick här, då var det ju is överallt. Så vi höll ju på att ramla. Japp, det är bara att gå upp för trapporna. Och alla de här trappstegen var isiga då. Och där det inte fanns trappsteg, då var det nästan som en rutschkana. Men nu finns det... nu kan man i alla fall gå utan att halka. Ja, vattenfallljudet är ganska otroligt. Nu ska vi se vad det står på den här skylten. Den där heter Lunglav. Just här vid Tännforsen så finns det sån här forsdimma. Och det är väldigt gynnsamt för många lavar. På många ställen så finns det de här lavarna inte. Här är det ganska mycket rötter. Här har vi en bänk, Thomas. Nej, det var det inte. Jag tyckte det såg ut som en bänk. Fast här kan man tydligen sitta, men då måste man klättra över staketet. Vi kan fortsätta. Jag ska fortsätta ner till... Det här måste de ju ha byggt för att det inte ska bli ras. Vi fortsätter ner. Det går uppför och nerför. Uppförsbackar och nerförsbackar. Man ser att det är gammal skog här. Det är liksom nästan som små grottor. Det droppar ifrån mossan. Det är mycket mossa och gammal skog. Här är det inte lika mycket skägglav på träden. Jo, där. Jag pratade i... påminner om sydtjeckiska. Jag har aldrig varit där. I Tjeckien, men jag kan tänka mig att det är lite vild natur. Och här uppe på de här grenarna så hänger det skägglav.
Det där är skägglav och det finns bara när det inte är så mycket föroreningar. Ja, vi fortsätter att gå ner mot vattnet. Det finns olika blommor. Den här visste jag inte att den hette så. Gullpudra, det var ett konstigt namn. Här fortsätter vi. Här är det väldigt brant. Och det var här jag och Erika gick i vintras när det var is överallt. Och då höll vi oss i det här räcket för att inte ramla. Jaha, ni tycker att det är jättefin natur här men det finns inte tillräckligt mycket reklam. Då får jag vara reklam. Kom hit, kom till Jämtland, kom till Åre kommun och vandra i våra skogar och på våra fjäll. Ni är i alla fall 66 stycken just nu som hör mig, så kan ni berätta det för alla andra. Ja, förut så ville de eventuellt göra ett vattenkraftverk här utav Tännforsen. Men det blev ingen, det var alldeles för många som sa emot det. Så därför blev det inget vattenkraftverk här. Och det var väl för väl det. Här gick Erika och jag och det är ganska brant. Vi höll på att ramla hela tiden. Och sen har vi massor med svampar på träden. Jag vet inte om om de går att äta. Eller det här är ju bara som hårda svampar. De går inte att äta. Det gör de inte. Hej hej! Nu ska vi fortsätta ner. Där är alla barna. Det är många omkullfallna träd här. Och granar. Väldigt mycket gran. Nu ska vi gå till, jag tror de sitter och fikar där. Hela familjen, det är ju jättemysigt. Nu ska vi gå till Näckens udde. Näcken, det är ju en gammal mytisk figur som satt och spelade vid vattnet och skulle locka ner unga flickor i vattnet. Jag bor i Åre kommun. Det var en som frågade. Här ser man också jättebra, men det är lite människor där så jag vill inte riktigt filma. Vi ska gå ner för den här stigen så ska vi titta på vattenfallet nerifrån. Jämtland består utav 8 kommuner. Och Åre kommun är en utav Jämtlands 8 kommuner. Så om ni ska söka hur man ska komma hit, så sök Åre. Det är ett A med en prick på. Ett svenskt Å. Och sen RE. Åre kommun. Jag tror det heter are.se. Om ni vill gå in och titta på vad vi har här i Åre kommun, så gå in på are.se. Jag tror faktiskt att det finns en flik där som heter besök och turist eller något liknande. Men det är fantastiskt vackert och det finns så otroligt mycket natur här. Åre kommun är jättestort, men det finns bara ungefär 12 000 invånare. Här kan man sitta och fika. Och här går man upp till parkeringen igen. Men jag tänkte att vi skulle ta den där lilla stigen. Vad tror du om det, Thomas? Ja, jag tror till och med, alltså i väldigt många stora delar av Sverige så är det väldigt folktomt. Och på vissa ställen så säljs hus för nästan ingenting.
Om man tänker att ett hus här kostar ganska mycket, för det här är en turistort, så kan man till exempel åka till över Åre.se. Ja. Man kan alltså köpa ett hus för 75 000 kronor, svenska kronor, i till exempel Överkalix eller sådana områden där det inte bor så mycket folk. Om man går in på Hemnet, hemnet.se, så kan man leta efter stugor i Sverige. Och ju längre norrut ni kommer, desto billigare kan man säga att husen blir. Om man inte är i en turistort eller om man är i en storstad, för där är det dyrt. Ja, Åre, här åker man här åker man skidor. Ni vill att jag ska göra en liten kortfilm om vattenfallet, vad det heter och lite historia. Jag kan göra det och sen kan jag lägga ut det som en shorts. Jag ska visa varför jag går så sakta just nu. Här är det väldigt stenigt och lite brant. Så jag går lite sakta och sen är det lite halt. Och det här vattnet är så rent som man faktiskt kan dricka det. Det kommer från fjället. Här har ni skum, bara för att det skummar så vid vattenfallet. Och här är det fortfarande ganska mycket forsdimma som kommer, så man ser en regnbåge. Ja, här står min man och beundrar utsikten. Du mår ganska bra när det är... Min man Thomas mår väldigt bra ute i naturen, som säkert de flesta gör. Ja. Thomas, Ja. har du med dig någonting? Nej, Har du inte? jag tror inte det. Vill du spela lite munspel för mig? Ska vi försöka? Kanske. Jag ska försöka. Alltså, vi har ju nästan som en nationalsång i Jämtland som heter Jämtlandssången. Och den sjunger alla barn på alla skolavslutningar. Jag har gjort en liten film som heter Hyllning till Jämtland, där min man spelar munspel. Och jag ska se om jag kan få honom att spela lite munspel här. Han är inte Näcken som ska locka ner människor i vattnet med sitt fiolspelande, utan han är en mycket snäll Thomas som ska spela lite munspel. Vi ska se ifall det funkar. Okej, är du beredd? Han tycker det här är lite pinsamt, men man får ju bort sig. Det gör jag hela tiden.
Wow, det tycker jag är jättefint, Thomas. Tack så mycket. Ja, nu har vi pratat i 1 timme ungefär. Och Thomas, om du tittar på mig så ska vi säga hej då. Underbar Thomas. Så nu tänkte vi säga hej då till er ifrån Tännforsen. Vi hade tänkt åka eventuellt till Engelska villan också, men det tar för lång tid. Ja, vi ses nästa söndag igen på en live. Och de tackar dig jättemycket, Thomas, för att du spelar. Ja, jag måste ha läsglasögon för att läsa vad ni skriver. Men vi säger hej då nu. Och tack så fantastiskt mycket för att ni var med oss på den här promenaden. Och det kommer undertexter om ungefär en timme, 1,5 timme på svenska. Och om ungefär 2 timmar kanske på alla möjliga språk. Ja, vi ska njuta av resten av dagen och promenaden. Tack så mycket! Hej då!